Andy. Oj, han sätter den också. Det är makalöst. Det är svårspelade banor. De sätter tre lägg nu. Som på 12 kommer. Han sätter den. Han sätter den. Han börjar bli en hjälte här nu. Det är ett långt skott i pressat läge med kontringsris och han får en split på den. Visar upp den rejält. Nej, han stannar! Han stannar! Han stannar! Han slutar aldrig krypa i kulan. Man får ju nästan gå fram och fuska de här lägena. Få hejd på skiten. Sprutar adrenalin här, man känner det bara. Att du lägger in där, så vi kör av att kriga bort. Ja. Vad säger du om det hela? Ja, mycket adrenalin. Lite tårar. Ja. Ja. Vad säger du, Adam? Ja, mitt hjärta klarar inte med det. Nej. De gör det alldeles för spännande, grabbarna. Ja. Ja. De gör det bra, men det är... Jag tror det. Ja, det är svettigt. Ja. Hur kändes det där? Du hade två kulor kvar. Ja, helt fantastiskt. Ja. På slutet. Och så gör du det. Mm. Ja, det var riktigt skönt. Ja, grattis. Nu väntar dubblarna. Nu väntar dubblarna. Ja. Lycka till då. Några tyckte att våran lagkapten var lik både Zlatan och Napoleon. Ja, det har gått bra idag. Vi ledde mot Ryssland som var alltid lite rätt för ryska björnen. Men det visade sig att det var falskt alarm. Vi vann alla matcher faktiskt. Var det som i visan att björnen sov? Ja, men lite så. De var missnöjda över reglerna. De inte fick dricka vodka när man spelade. Det var nog där. Så vi fick ju 31-0 där mot Ryssland. Och sen är jätteviktigt möte mot Finland. Vi tror att det är helt avgörande om vi ska gå till Frankrike, slutspel eller så. Vi får se, men det var viktigt med att vi kommer lite underläge de flesta singlarna. Vänder till det och vinner 4 av 6. Nästan 6. Av sex faktiskt. Jag läger för att vinna allihopa. En 4 av 6 är kanon. Sen förlorar jag mixtrippen. Rätt så rushigt. Och jag underläge 3-11 tror jag var i öppna trippen. Som det kändes lite motigt ett tag. Efter den matchen dränerad på energi nästan. Ja, men det är tack vare att vi lyckades vända den där öppna trippen. Helt fantastiskt. Det var mycket adrenalin. Och det gjorde att vi började bara vinna en av de tre dubblarna. Och bara farten vann vi tre. Nu är det bara en speldag kvar. Ja, vi ska möta Belgien imorgon bitti och Wales som avslutning. Vet du hur ni ligger till? Måste det vinnas en eller två eller? Nej, jag har inte riktigt så här igen koll på hur det har gått i alla matcher. Nej. Ja, men tack. Vi ska se till att äta nu. Ja. Ladda på. Mm. Tack för idag. Thank you.
Snyggt Lotta! Och Lotta har ett kort kvar. Hon kan ta en tre här. Ja, det blev en trea. Härligt, Lotta är med. Snyggt, Lotta. Ja, Robert. Här. Du sitter och förbereder dig för att ta en match här. Ja, tänkte lite godis och ingen berättar. Nej. Leo ligger under sin match med 3-6, men han gjorde ett riktigt underskott alldeles nyss. Och Lotta ligger den jättefint. Ja då Lotta! Snyggt! Lotta ligger med 2 kulor på plats just nu. Ja, det är bra Martin. Snyggt Martin! Ja, snyggt Lotta! Ja då! Bra Lotta! Snyggt! Många tuffa matcher som spelas. Lotta är ett bra. Bra Lotta! Det är bra. Knockar han in belgarens. Nu tycker jag att Martin-matchen så är den är ju så spännande. 11 lika. Ja, bra Lotta! Snyggt! Bra. Hur känns det? Det känns fantastiskt. Snyggt Lotta! Snyggt! Två så snabba vinster här som man... Vad säger du så här efter matchen? Ja, det kändes bättre än vad siffrorna visar. Jag fick några tråkiga lägg i början, men jag kände mig ganska lugn. Och ja, en sån här chans till Kalle där missar man inte. Det var snyggt. Riktigt bra. Ja, vad säger publiken? Ja, det var en bra Lotta avslutar med en jättefin karo. Du skjuter mot sådana kulan som låg väldigt nära egen. Så det var ett ganska svårt skott. Jag hade räckt med att hon hade bara fått undan det, men hon gjorde karo. Ja, det var måste ju höra med den här mannen som Nico vann här. Fantastiskt. Jag har ingen höjda match va? Men jo. Det var en vinst i alla fall. Ja, men vilken spänning det var. Spänning. Ja, men det var ju fantastiskt. Ni turades om lite grann. Turades om och bränna lite lägen. Det blev till slut 13-11 till någon. Ni turades om att ligga först liksom. Ja. Ja, men det var väl... Ja. Det var kul att vinna i alla fall. Det var väl... Det var jättetrevligt. Det är ett glimrande spel där. Jag tyckte det glimra. Det tycker jag. Tack. Du ser att han lägger långt. Är det lite Roberts specialitet eller? Han är duktig på långspel. Ja Robert! Ja Robert! Tack Robert! Vad skönt vi ser nu att Österrike och Finland är klara med sin match. Står i vägen lite. Ja Robert! Ja Robert! Har vi just nu 10-7? Han så gott i 11-7-ledning. Ja! Och
publiken, ni ser ju själva. Det här är sann glädje. Ladda för ett skott. Eller skjuta på en kula som ligger en meter kort framför bilden och gör en fin stamp på den. Bra, Robert! Bra spelat! Bra, Robert! Den där når nog in på poäng och det är väldigt viktigt om det där poäng eller inte. Där är det. Han lyfter upp den där mycket mer och den ligger riktigt bra, precis bredvid Lillen. Han gör. Nerver av stål. Han lägger in, Robert lägger in i matchen och kvitterar där med singelspelet till 3-3 i singelspel. Hur känns det? Det känns jättebra. Ja, det var ju en bra match. Men det jag reagerar på mest här, det är ju näst sista skottet. Vad var det då? Ja, det var en groda som kom ur Gunillas mun här. Va? Men hon är ju grönklädd. Ja, jag vet. Grodor? Ja, grodor, ja. Men du, jag kunde inte låta bli. Nej, jag förstår det. Känslorna hur kunde du, låta bli? Ja, jag har lärt mig att bita ihop, tror jag. Ja, men jag brukar alltid bita ihop, men nu var det för spännande. Ja, jag vet. Men jag sa sava sen. Ja, du... Jag kompenserade, gjorde upp med klacken, ja, och sa, är det okej? Okay? Du gjorde det snyggt. Jag gjorde det. Du löste det bra. Ja. Fast det var illa. Ja, det var illa faktiskt. Skämdes du, Mose? Nej. Nej. Ja, vad ska vi säga, Gunilla? Superbra. Ja. Det är bara att köra nu. Det är bara att köra. Ja, jag står alltså utanför Bolhallen i Waterloo. Och vi har klarat av trippelspelet i morse och även singelspelet nu då på förmiddagen. Och nu är klockan 12:15 och jag har precis satt ihop dubbellagarna inför de avslutande tre dubblarna mot Belgien. Och läget är väldigt gynnsamt. Vi är lika bra på trippel, vi är lika bra på singel. Nu ska vi bara visa att vi är bättre än Belgien på dubbel. Då vinner vi mötet. Vi behöver vinna två dubblar. Sen är det väl så att de har väl sett att coachen har varit rätt skapligt i Sörbäcken, så jag håller på att värva det här till Belgiens landslag som coach. Men det får du inte säga till de andra Sörbäckarna. Kanske de blir sura. Ja, det är bra, Emil. Och ett snyggt läge utav Lukas. Snyggt. Ja, vad säger du om... Ja, det ser ju lovande ut på bana 7, men de får skärpa sig på bana 9. För detta ordförande för Sörbängen uttalar sig.